så där kan det se ut när det behövs två stycken för att tanka en 20 liter stunk. Men det är inte det jag tänkte säga, det är att idag ska vi ut med båten, vi ska fiska lite. Eventuellt försöka åka lite vattenskidor och ha det allmänt gött. Vädret är väl så där, men är man ett grabbgäng så kan man ha kul ändå, eller? Det kan man. Mm. Mm. Så tanken är att ni ska få hänga med idag. Så nu kör vi. Här har vi den. Resebåten. Så där, nu har vi... Så där, nu är vi äntligen igång. Efter lite krångel med bensin och blandning och sådär. Nu hoppas vi att vi kommer iväg. Dagens hopp. Kan någon filma med den här? Aj, så f***! About to leave. Already packing. Come with me. Ja, vi kom i alla fall ungefär 100 meter. Där borta är bryggan. Och här är vi nu. Det är Kim Frågen. Men Kim, det ser bra ut, Kim. Du är duktig på det där. Kim, vi ser in i det stora maskinrummet här. Och vi hittar felet direkt. Slangen sitter där. Upp till bevis för Kim Pau här. Nej. Hey! Vilken slitvarm! I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Okej, nu är det dags, upp till bevis. För vad då, Ben? Vattenskidåkning. Ja, och ni har ju testat det här innan för några år sedan. Och ni sa att det var lite gränsfall på om båten skulle orka. Och nu är vi lite större, men vi får banta båten och hoppas på det bästa. Vad är det? Var det 20 hästar? 20 hästar. 20 nyrenoverade hästar. Ja, 20 nyservade hästar. Och perfekt blandning i tanken, så vi ska ge det ett seriöst försök och hoppas på det bästa. Vem som blir först ut, det får vi se, vem som är mest badsugen. Det är som sagt inte så fint väder, men ja. Du lite... är ju jävligt sugen, Abbe. Ja, jag har aldrig testat att åka vattenskidor innan, så det här ska bli spännande. Lycka till! Så där, då är vi klara för idag. Nu är vi ganska slitna, kalla och taggade på att käka lite, tror jag. Ja. Men tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att tumma upp klippet om ni tyckte om det. Glöm inte att prenumerera och lämna gärna en kommentar. Så ses vi snart igen. Ha det gött. Ha det gött. Ha det.